idag är vi på Hörtegården. Ja, det stämmer jättebra. Nere i Skivarp. Hur stor är gården? Vi har cirka 170 hektar och en 45 hektar potatis. Och det är potatisen som är det huvudsakliga för vår del. Sen plockar vi till stärkelse till grannen ytterligare cirka 45 hektar. Så att maskinen får gå. Det är, vi provar med det mesta och för att optimera och ja, få ut så mycket som möjligt. Just detta fältet som nu vi har stärkelse på har vi vattnat halva fältet med pivotbevattning och halva med en RMVs rampmaskin. Och där är ju väldigt stora skillnader, så får vi försöka utröna genom en skördekartering vad vi skillnaden blir för skörd. Och här har ni, Jonas, köpt in en ny potatismaskin. En ny 92 för året. Just öppenheten i maskinen, att man kan se allt vad som händer. Emil, kan du säga något vad det är med just den här spiriten som passar så bra på gården? Möjligheten till att köra, sätta i en hel första matta så vi får ett upptag, vi får jord med oss upp i de tidiga förhållandena där vi har lätt att plocka och det är torrt och fint. Axialrullaren, varjovebben, där vi kan stänga varjovebben så att axialrullarna kommer bort helt och hållet. Det går på piggmattor över och mjukt och fint hela vägen. Sen så när vi kommer ut sent så är det vått, så drar vi isär, tar dubbla första mattor så vi får en överfart, en övergång så att vi får rullat runt och knäcker och det här tuffa jordarna. Sen så har vi axialrullar när vi drar tillbaka varjovebben och använder fulla axialrullar när det är tuffa förhållanden. Så att den går i allt från de enkla, lätta, fina förhållanden till de riktigt tuffa. Den är väldigt variabel där. Det är stort spann att kunna använda maskinen. Jonas Hörtegården, hurdana förutsättningar är det här? Vad har ni för några jordtyper? Vi plockar ifrån den lättaste sandjorden till bland den tyngsta lerjorden. Mm. Så därför behöver vi kunna använda under alla förhållanden. Vi har ju lagt in så vi har vågceller i på maskinen som känner av och sen får vi upp en fin karta hur det var vi har skörd och vad vi har missat med gödning och den biten. Ja. Emil, är du nyfiken på de resultaten? Absolut, alltså det ser att det är dit vi behöver komma, mer precision i lantbruket och det är det som händer överallt med GPS och karteringar och allting. Och värre också på väg man har, på pumorna har man redan skördekartering. 7200 har kommit så vi kan ha skördekartering. För den att komma hit det är att man är så på det och man ligger i samma härad där, så att vi har mycket utbyte här så det kan hjälpa oss åt att komma mycket långt framåt.